Jesus hade vänner. Bibeln berättar att Jesus gärna umgicks med de tre syskonen Marta, Maria och Lazarus som bodde tillsammans. På söndag handlar en av bibeltexterna om hur Jesus besöker den här familjen. Och då får vi höra att Maria sitter vid Jesu fötter och lyssnar på honom, medan syster Marta får sköta de praktiska bestyren. Marta blir irriterad på sin syster som inte hjälper till. Men Jesus säger, Maria har valt det som är bäst och det ska inte tas ifrån henne. När man predikar om den här texten så brukar predikanterna också försöka försvara Marta lite grann. Visa på att båda sakerna behövs. Både lyssna till Jesu röst och att utföra livets olika plikter. Men det finns en hälsning till oss att vi har någonting att lära av Maria. Också om livet innehåller arbete och mycket andra uppgifter så behöver vi tid att sitta vid Jesu fötter och söka hans närvaro i bön och tillbedjan. På söndag finns det i Sigtuna församling 5 möjligheter att dela kyrkans liv. Och dessa möjligheter utgör erbjudanden som man kan kombinera med varandra på det sätt som man vill. Klockan 8.30 firas en morgonmässa i Mariakyrkan. Klockan 11 är det högmässa där, då predikar Mikael Klevbäck. Och i samband med den gudstjänsten avtackas församlingspedagogen Maria Lövestam som i 30 år arbetat i vår församling. Klockan 13 samlas pilgrimer i Sankt Olofs ruin för en gemensam pilgrimsvandring till Håtuna kyrka. Klockan 14 är det gudstjänst i Haga kyrka. Och jag vill gärna rekommendera de gudstjänster som hålls varannan söndag eftermiddag i Haga kyrka. Den gudstjänsten är ett tillfälle att också besöka vår vackra medeltidskyrka i Haga som vi tyvärr annars håller stängd. Och så till sist, klockan 18 på Munken så är vi där för vi kan hålla avstånd från varandra. Då är det Jakobs stege då jag intervjuar Anna Lakmaker som är vd vid Destination Sigtuna. Och i samband med den samlingen får vi också lyssna till musikern Erik Jansson. Välkomna på allt detta. Jag önskar dig en välsignad helg.